In till sändningen nu så välkomnar vi Emil Källström hos Centerpartiet. Varmt välkommen till oss här i TV4 Nyheterna. Tack så mycket. Spontan reaktion på Per Bolunds besked här. Det var ju ganska väntat. Regeringen hade ju skickat ut några läckor på förhand där. Men Centerpartiets och Alliansens kritik mot förslaget som helhet, men kanske framförallt timingfrågan, står ju givetvis kvar. Jag tror att det är ett olyckligt läge när bostadsmarknaden redan står och väger och faktiskt har börjat tappa lite. Behöver man inte göra någonting då, även om det smärtar kanske lite? Jo, det finns en mängd saker att göra för en bättre fungerande bostadsmarknad. Och det är ju mer på ett mer grundläggande plan med reformer för ökat byggande, för högre rörlighet och så vidare. Svensk bostadsmarknad är inte så väl fungerande som det skulle behöva vara. Men som jag ser så är amorteringskravet dåligt tajmat, och det är inte lösningen på bostadsmarknaden som helhet. Så du tycker att regeringen skulle givit rött ljus till Finansinspektionens förslag här då, eller? Hade jag suttit i Per Bolunds kläder så hade jag inte gått vidare med det här just nu. Utan jag hade unnat mig lite is i magen med tanke på det osäkra läget som finns på bostadsmarknaden. Har funnits under en längre tid. Mm. Är inte risken att det blir ännu hårdare då när man väl behöver parera det här? Ja, det beror ju också på vad man för övrigt gör. Den här regeringen har ju nu under en längre tid misslyckats med att genomföra de här mer grundläggande reformerna som skulle skapa en bättre fungerande bostadsmarknad i grunden. Och det är klart att skulle man lyckas med de reformerna, då talar vi om ränteavdrag, om flyttskatter, vi talar om hyressättning och liknande. Ja, då skulle ju trycket på det som nu har blivit då ett ökat amorteringskrav vara precis lägre. Så det här är ju Finansinspektionen nu nyttjar de verktyg de har för att regeringen och övriga politiska Sverige inte har levererat det som behövs egentligen. Emil Källström, vi förstår att du är kritisk till det här. Vad skulle du säga är det mest oroande med det vi fick höra här? Ja, det mest oroande, det är ju just timingfrågan. Det återstår ju att se hur det här tas emot av marknaden. Jag kan konstatera att sedan ett antal veckor och månader har varit ett mycket osäkert läge. Priserna har börjat vika neråt och får jag säga att jag hoppas att jag har fel, men jag tror att tajmingen är mycket olycklig.